damfotografen kan titta på mig här nu, så är vi alltså på alkoholistorienterings-VM. Ha, vi har här Sveriges hopp i vanlig ordning, Svullo. Och alldeles strax går starten här, han är lite sliten idag från igår. Och vi kanske kan få en liten känsla hur det står till idag inför själva tävlingsmomentet. Ja, fan gör jag här? Ojsan, flaskan, ja, så ja. Vi ska ta och kanske byta mundering och sätta på lilla hjälmen sådär, ja, så vi skulle visst, kunna ta... Ja, kan hålla i röret. Jaha. Tappa inte för helvete, för då blir jag lack. Så ja, och nu är alldeles strax starten igång här. Vi ska se här om vi kanske kan få en liten visning hur det hela går till. Oj, jaha. Han var lite tidig ut här. Och vi ska inte starta riktigt än, om vi kanske kan vänta lite, så ja. Nej, klädet där ska inte vara där! Ja, nej, det ska ju... Vill du säga start istället? Ja, start, så går det. Och där går vi igen, vi start och... Oj, det var lite sliten. Vi kanske ska se hur han är. Oj. Vi kanske ska... Ja, i fylla orientering. Ja, jag drar det. Ja, ja, hej. Hämta hela jävla packen. Okej, vi kanske ska ta och titta lite grann hur det... Oj, ja, vi får nog återkomma om en liten stund här. Vi kommer tillbaka.